Hur kunde vi ge bort den av mammas äldsta pioner? Spelar väl ingen roll? Spelar ingen roll? Lätt för dig att säga. Jag har kämpat för att få den att ta sig igen. Det var fullt med svartbyror överallt. Sådana där stora beslut tycker jag faktiskt vi ska fatta tillsammans. Ja. Jag ska komma ihåg det. Tills nästa gång vi får en granne som gillar blommor.